detta slaget Mazunov Sovjet i finalen. Men den match som var den stora som man talade om både länge och väl efter, det var semifinalen mellan Appelgren i gult och Jan-Ove Waldner i blått. Ja, det är ett fantastiskt riktigt. Han blev alltså nästan utskåpad där från hörn till hörn. Men vi som är kapp var nere på golvet och nådde alla bollar och till slut fick han överläge. Runda vinkel. Han servade i bordskanten så går bollen över ner. Efter ska bara döda den. Står utanför på sidan av bordet. Gio kom åt den där svårt vinklade bollen i avigt hörn från Äpplet. Men Äpplet, han la även den andra som ni ser där i samma hörn. Och Gio var ju tvungen att gå tillbaka för att täcka så mycket som möjligt av bordsytan. Sätt boll nummer 2 för Appelgren. Får han det igen, Appelgren, och vinner det fjärde sättet.